Många nykomlingar, men de tyngsta posterna gick till veteranerna. Idag fick Sverige en ny regering. Det här är en regering som kommer att få jobba. Nya klimatministern söks av Kronofogden, hör Annika Strandhäll svara i Aktuellt. I had to do a little bit of googling. It took me like an hour and a half to figure out everything. Folkhälsomyndigheten stramar åt rekommendationerna om testning, men det räcker inte, menar kritiker. Och snökaos på många håll idag, men imorgon väntas det bli betydligt värre. Nitsan i väderprognosen om de aktuella varningarna. Hej och välkomna till kvällens Aktuellt. Ja, idag så presenterade alltså statsminister Magdalena Andersson sin nya regering. Ja, många nya ministrar blev det, och bland dem inte mindre än 8 helt oprövade kort. Som den gamle LO-ordförande Karl-Petter Thorwaldsson som blir näringsminister, och så 2 tv-kändisar, Jon. Rektorn Lina Axelsson Kihlbom blir skolminister, och hon är också den första transpersonen i regeringen. Och Khashayar Farmanbar, han blir ny energiminister. Och så här det såg det ut när ministrarna presenterades. Nu kommer de, pass på. Intågar Magdalena Anderssons regering 23 ministrar. För 8 av dem är det första gången de sitter i en regering. Det här är en regering som kommer att få jobba. Så hoppas ni tar många fina bilder nu på ministrarna, för så här pigga kommer ni aldrig se dem igen. De tunga namnen är bekanta för de flesta. Jag heter Morgan Johansson. Andra får byta roll och ta ett steg uppåt. Som väntat blev Mikael Damberg ny finansminister. För några av dem blev det idag ett steg ut i offentligheten. Få utanför politikerkretsar lär ha hört talas om Max Elger, ny finansmarknadsminister, eller bostads- och arbetsmarknadsminister Johan Danielsson till exempel. Och en och annan verkar inte riktigt ha hämtat sig från den blixtsnabba rekryteringen. Man blir ju verkligen chockad också när man ser att det är någon som försöker få tag på en, och det är Magdalena Andersson. Men bland nykomlingarna hittar vi också några, ja i alla fall halvkändisar. Den som följt dokusåpan Gift vid första ögonkastet minns nog vigselförrättaren. Nu ska han ta itu med elbristen. Absolut, det vore ju tjänstefel att inte göra det. Det här är Lina Axelsson, ny rektor i Södertälje med ansvar för... Ja, skolminister Lina Axelsson Kihlbom blev tv-kändis som rektor i Södertälje. Nu blir hon också den första transpersonen i en svensk regering. Även förre LO-ordföranden Karl-Petter Thorwaldsson är väl något av en kändis. Nu ska han satsa på näringsliv och innovationer. De ropar efter mer politik. Och som alltid en sån här dag ville pressen veta allt om ministrarnas mörka hemligheter. Jag är jättetråkig, tyvärr. Men några rubriker blev det i kvällstidningarna. Landsbygdsminister Anna-Karin Säterberg visade sig ha provat kokain, och arbetsmarknadsminister Johan Danielsson hade en gammal rattfylla i bagaget. Infrastrukturminister Thomas Eneroth fick stå lite diskret i bakgrunden. Men till mångas förvåning hade han behållit sin ministerportfölj, trots misstankarna om sexuellt ofredande. Han är tydlig med att det var oavsiktligt från hans sida, och jag ser ingen anledning att inte tro på det. Och så var det dags att träffa kungen. Och i denna lite ålderdomliga ritual är det som regeringen blir regering. Och ni, fru statsminister, blir nu den 34:e innehavaren av statsministerämbetet. Ja, Mats Knutsson, det var mycket att hålla reda på idag. Det var det verkligen. Ja. Vad var det mest uppseendeväckande, tycker du? Ja, det var väl omfattningen av det här. Att det är en så stor förändring jämfört med den regering som satt tidigare. Att Maria Andersson väljer att utse så många nya statsråd, och dessutom så många helt oprövade kort, med tanke på att det är så nära till valet. Sen var det naturligtvis också uppseendeväckande att bara några minuter efter att hon läst upp sin ministerlista, gör då meddelar åklagarmyndigheten att en av de här ministerna, Thomas Eneroth, då är föremål för en förundersökning. Ja, då tappade man hakan lite grann. Sitt kvar, Mats. Men det har man gjort många gånger under den här processen. Ja, det har vi. Du, innan vi släpper fram nya finansministern Mikael Damberg här i studion, så ska vi höra reflektioner från oppositionen, som ju inte var särskilt imponerade av regeringsförklaringen. Energikrisen nämndes inte, kärnkraften nämndes inte, långtidsarbetslösheten och bidragsberoendet nämndes inte. Jag tycker hon missar de stora samhällsproblemen nästan med precision.
Man har haft 7 år på sig att göra allt detta och man har ännu inte gjort det. Och nu ska man göra det på några månader innan den här mandatperioden är över. Och det är klart att det är helt osannolikt naturligtvis. Ja, ett par av reaktionerna från oppositionen. Välkommen hit, Mikael Damberg. Tack så mycket. Inrikesminister som nu då blir finansminister efter Magdalena Andersson. Och det är ju ett lite märkligt läge, för du ska ju då styra Sveriges finanser med det där budgetalternativet som de här två partiledarna då har lagt fram, bland annat tillsammans med Kristdemokraterna. Och i den där budgetjusteringen så finns det då ett krav på att ni ska lägga fram ett förslag på sänkt bensin- och dieselskatt. Och det som många undrar är om ni kommer att göra det. Hur blir det? Först vill jag säga att det är ju inte en samlad budget som de här partierna enats om. De har gjort vissa justeringar i den budget som Magdalena Andersson har presenterat. Och det är därför som vi anser att vi kan regera Sverige på den här budgeten. Till frågan om ifall vi kommer följa det tillkännagivande som finns från riksdagen. För det är väldigt skarpt att vi ska lägga fram ett förslag om sänkt bensinskatt till Sveriges riksdag. Det är rimligt om den budgeten har gått igenom. Och det är ett krav från riksdagen att vi ska presentera ett sådant förslag. Så det är rimligt att vi också gör det. Och när ni då lägger fram det där, hur kommer ni att rösta då? Kommer ni att rösta för eller emot? Det är ju inget förslag som vi har drivit. Det låg ju inte i vår budget. Det är ju inte det här förslaget heller helt genomtröskat. Så riksdagens utskott håller på att jobba med de olika områdena. Så att när vi får in helheten till regeringen så kommer vi bedöma helheten och titta på det. Men vad tror du för dem som ändå då funderar? Hur blir det? Blir det så eller blir det så? Nej, men vi har inte bestämt det än, därför att vi har inte sett exakt hur utkomsten blir av riksdagsbehandlingen. Men det man ser, det är ju att vi inte hade det här i vårt budgetförslag. Så det var inte ett förslag som vi hade kommit fram med. Och vi ser också ett problem om man låser fast Sverige i ett bensin- och dieselberoende över lång tid. Därför vi ser nu att priserna har stuckit väldigt mycket internationellt. Beroende av inte minst Rysslands agerande på det här sättet. Och det drabbar väldigt många svenska familjer med höga bensinkostnader idag. Och det är det vi måste ställa om ifrån så att vi är fria från den påverkan. Och att vi kan få ner kostnaderna för svenska hushåll och också klara omställningen. Och det är väl det då som även oppositionen vill då ha ner de där priserna. Men när kommer det ett besked? Nej, men när hela riksdagsbehandlingen är klar och man ser helheten. Och när det är ju inte så länge kvar tills det här ska börja gälla, är det tänkt? Nej, men vi har ju sagt att vi kommer att behöva jobba med lagstiftningen nu. Så det är vårt uppdrag att när riksdagen har beställt det så ska vi göra det. Men jag vill säga det att det finns flera oklarheter i den här reservationen som sen blev justeringar i vår budget. Det är neddragningar på investeringsstödet för hyresbostäder, Men just när det gäller bensin och diesel, när tror du att det kommer ett besked? Så tanken är att det ska börja gälla i vår. Det kan komma flera processer kopplat till den här frågan tidigare. Miljöpartiet har ju sagt att de i riksdagen ska lyfta processer kring den här frågan också. Så det är många diskussioner som pågår kring den här frågan. Därför att många är nog också förvånade över hur Sverige nu ska klara våra klimatåtaganden om vi inte ställer om också i transportsystemet. Så klart om och när det kommer. Om vi går då till er regeringsförklaring idag så pekade Magdalena Andersson ut 3 prioriterade områden. Och det var då klimatet, välfärden och det grova våldet och segregationen. Och ert budskap är ju nu då att ni ska vända på alla stenar för att tränga tillbaka det grova våldet. Det här är ju någonting som du själv har haft ansvar för i flera år. Ni har ju då suttit i regeringsställning i 7 år nu, om ni även har gjort det med Miljöpartiet. Till de som undrar varför ni nu ska vända på alla stenar, som tycker att det är sent, vad säger du till dem? Nej, men jag har haft ansvar för de här frågorna i flera års tid. Och jag var ansvarig för att bygga ut polismyndigheten. Vi har skärpt väldigt mycket straff i Sverige. Vi har också gett polisen helt nya verktyg som de tidigare inte haft. Och vi har sett också att polisen har flyttat fram sina positioner mot den grova organiserade brottsligheten. Och det där kommer vi att fortsätta göra. Vi kommer skärpa straffen ytterligare. Vi kommer anställa fler poliser. Men det som är nytt med Magdalena Anderssons perspektiv är att se till att alla ministrar får en hemläxa att göra. För att se hur kan man på olika sätt försvåra för gängkriminella att agera i Sverige. Mitt ansvar som finansminister, det handlar om att titta på inte minst pengarna. Hur Skattemyndigheten, Tullverket kan agera för att försvåra för de kriminella gängen. Så att alla ministrar har det ansvaret från Magdalena Andersson. Det tycker jag är rätt. Och med tanke på den utveckling då som har varit under de här 7 åren när det först har eskalerat och sen bitit sig fast på en hög nivå. Vilken är din förklaring som du har haft ett stort ansvar för det här för att ni inte har gjort det här tidigare?
Men vi har gjort väldigt mycket tidigare. Men just det med att vända på alla stenar och att alla ministrar då ska göra det som du efterlyser nu. Varför har ni inte gjort det tidigare? Det är ytterligare en kraftsamling. Vi har fokuserat på att skärpa straff, att bygga ut polisen och ge polisen nya verktyg. Så den brottsbekämpande verksamheten har ju stått i fokus. Sen har vi dessutom prioriterat arbetet med att bryta nyrekryteringen till de här gängen. För vi ser att det ger inte effekt att bara låsa in kriminella. Man måste också bryta tillflödet. Det vi har lagt till de senaste åren, det är ju fokuset på pengarna. Att se till att de kriminella inte ska kunna få pengar från olika inkomstkällor, oavsett om det är narkotika, välfärdsbrott, bidragsbrott eller arbetslivskriminalitet. Och det är det arbetet vi breddar ytterligare. Och jag menar att det är kraftfullt när hela regeringen kommer ta sitt ansvar. Så jag tar ju med mig mina erfarenheter från inrikesministerposten till finansministerposten. Och det tror jag är en styrka. Men skjutningarna, de har fortsatt till de som då tvivlar på att ni kommer att lyckas den här gången. Vad är det som på allvar gör skillnad, menar du nu? Nej, men det handlar inte om ett beslut eller en insats. Vi kommer att summera det här året när det gäller skjutningar och sprängningar. Vi har ju fortfarande inte gjort det än. Vi har sett att polisen har flyttat fram sina positioner. Det ser ganska kämpigt ut just nu när det gäller skjutningar. Ja, det är klart att det har vi haft. Inte minst i somras hade vi väldigt många skjutningar, också dödsskjutningar. Jag har ju redovisat det här i princip månadsvis, statistiken över detta, för att visa hur vi jobbar och strategiskt jobbar med den frågan. Fortfarande i år har det varit färre skjutningar än under förra året. Vi får se hur det här året summerar, men vi har bestämt oss för att inte vänja oss vid den här situationen. Och det här är en ytterligare signal om att vi trappar upp arbetet ytterligare. Med tanke på den erfarenhet du ändå har från det här området, när bedömer du att det på allvar kommer att vara en skillnad jämfört med det som vi har upplevt de senaste åren? Vi ser redan en skillnad när det gäller de grova kriminella i Sverige, att de sitter längre i fängelse. Att flera av de här ledande personligheterna nu faktiskt sitter häktade och väntar på långa fängelsestraff. Jag träffar poliser i min tidigare kapacitet som säger att man har jagat de här gängledarna kanske 10-15 år och aldrig kommit åt dem. Nu gör vi det, inte minst tack vare teknisk bevisning, digital bevisning, övervakning, samarbete med andra länder. Så att svensk polis, menar jag, flyttar fram sina positioner. Men det som är uppenbart är att det krävs ett helhetsperspektiv. Det som Magdalena Andersson säger, bryta segregationen, se till att skolorna i de här områdena håller hög kvalitet, att man får sitt första jobb, att man kan hoppa av från de här gängen. Det är också viktigt om man ska långsiktigt vända den här utvecklingen. Och den här utvecklingen har ju vuxit fram under ganska lång tid. 10, 15, 20 år. Och då kommer det inte gå snabbt att vända, men vi ser att hela samhället måste engageras. Vi får se om det då också har effekt på skjutningarna. Tack så mycket, Mikael Damberg, för att du kom hit ikväll. Då ska det handla om det andra fokusområdet som vi har nämnt ikväll, nämligen klimatet. Tidigare så var det ju Miljöpartiet som hade posten som miljö- och klimatminister. Men även den ministerposten tas ju nu förstås över av Socialdemokraterna. Och så här säger Miljöpartiets Lorentz Tovatt. Jag har en viss oro. På punkt efter punkt så är det vi miljöpartister som har behövt driva klimatpolitiken framåt. Men jag hoppas. Konkret, vad är det ni är oroliga för? Ja, det är ju ofta när man behöver ställa olika saker mot varandra så har Socialdemokraterna valt andra intressen före klimatet. Det är ju alltifrån att man har velat fördubbla Arlanda mitt under ett klimatnödläge till att man inte vill gå lika långt fram med grön skatteväxling och den typen av politik. Så att det är klart att det finns en oro. Då säger vi välkommen till den första socialdemokratiska miljö- och klimatministern på 15 år. Annika Strandhäll, välkommen. Tack så jättemycket. Mm. Miljöpartiet här, de är ju lite oroliga för att det ska bli förändringar. Är det något du är sugen på att ett nytt förslag eller någonting du vill ta bort nu när ni inte behöver förhandla med Miljöpartiet längre? Nej, men så här i grund och botten. För det första så är jag, och det tror jag också att även den hela sittande regeringen nu är väldigt stolta över det arbete som vi har gjort tillsammans med Miljöpartiet under de gångna 7 åren. Vi har lagt fram de största miljö- och klimatbudgeterna i svensk modern historia, introducerat klimatkliv och introducerat industrikliv. Men jag drivs ju egentligen inte av de här jämförelserna. Utan jag ser ju att Sverige, vi ser ju att Sverige som nation har ju en möjlighet att globalt vara ett föregångsland. Där vi klarar av att inte bara ställa krav på individer att förändra sin livsföring utan att strukturellt ställa om hela den svenska industrin. Svenskt näringsliv står ju på tårna. Och där ser jag att där är en skillnad. Där kommer det förmodligen vara en skillnad. Vi vill underlätta
underlätta den gröna industriomställningen och få fram de jobb som ligger i detta. Mm. Annika Strandhäll, vi ska strax tillbaka till din post som finansminister och klimat, eller vad säger jag, som klimatminister. Men det kommer uppgifter här från Aftonbladet att du har räkningar hos Kronofogden, att Kronofogden söker dig för två räkningar. Varför har du inte betalat dina räkningar? Nej, men jag blev faktiskt väldigt överraskad här i eftermiddags. Tydligen så var det så att det ligger en Telenor-räkning på ett uppsagt bredband som jag inte hade koll på. Jag får ju se om de här räkningarna har kommit digitalt. Och en firma också som har fyllt din pool, ja, eller utomhusbadkar. Ett utomhusbadkar sen i somras. Jag hade inte koll på det helt enkelt. Och det är möjligt att de där räkningarna har kommit digitalt. Det är reglerat och klart. Jag tror att det handlar om 2000 kronor kanske. Ja, men jag måste bara fråga, visste du inte att du hade räkning från Kronofogden? Nej, jag visste faktiskt inte det. För att det ska ju gå över, du skulle bli delgiven nu snart, enligt Aftonbladet. Nej, jag hade faktiskt inte alls koll på det här. Att, är det inte var viktigt så, att en minister har koll på sina räkningar? Absolut koll på det här, och jag har alltid haft ordning på min ekonomi och har heller aldrig haft några betalningsanmärkningar. Och räkningarna är reglerade, så att hade jag haft koll på det här så hade jag naturligtvis dessutom reglerat innan jag kom till Aktuellt-studion. Vi släpper det. Du har ju ett tungt CV i bagaget, tidigare socialminister, men ingen hade ju trott att du skulle bli klimatminister, om man ska vara helt ärlig. Vad har du för erfarenheter på klimatområdet? Ja, nej, men det är ju så här att det är ju verkligen inte ovanligt att en erfaren minister eller ett erfaret statsråd går mellan olika politikområden. Ibrahim Baylan gick från skolpolitiken till energipolitiken. Den finansminister vi hade här precis innan har nu gått för det första från näring till justitie, där han blir inrikesminister. Idag är han finansminister. Mm. Jag går nu från socialpolitiken över i miljö- och klimatpolitiken. Och vi ska göra en liten kort kunskapskoll då i all enkelhet. Första dagen på jobbet. Tre snabba frågor. Nummer ett. Vilket år ska Sverige ha nettoutsläpp av växthusgaser? Nettonollutsläpp. 2045. Jajamän. Mm. Nummer två. Hur många miljömål har Sverige? Är det 16? Ja, yes. Bra där, Annika Strandhäll. Och nummer tre, hur många kärnkraftsreaktorer har Sverige stängt ner och hur många är i drift? Åh, herregud, det här borde jag ha koll på. Har vi stängt ner två och tre i drift? Nej, jag är osäker faktiskt på den. Sex nedstängda, sex i drift. Du kliver alltså in i en portfölj där det finns ett antal politiskt lite känsliga frågor som behöver fattas beslut om. Och jag tänkte att vi skulle börja med kärnavfallet. Mm. Där så finns det ju ett hot om misstroende hängande över dig som Liberalerna har. De kräver då ett beslut om slutförvar av kärnavfall innan Lucia-helgen. Mm. Kommer ett beslut innan Lucia-helgen? Ja, alltså det här är ju såklart en av de mer prioriterade frågorna på min agenda. Och när jag fick frågan direkt efter pressträffen som den nytillträdda regeringen hade i eftermiddag, så var jag också tydlig med det, att jag behöver ju såklart hinna förbi departementet, vilket jag inte hade varit då. Men såklart kommer vi också leverera ett besked i närtid. Innan Lucia-helgen? Den står högst upp på min prioriteringslista. Är det lättare nu när Miljöpartiet inte sitter i regeringen? Nej, skulle jag inte vilja säga. Jag skulle säga att den tidigare miljö- och klimatministern har ju förberett. Det här har ju varit ett av Sveriges absolut största miljöärenden. Mm. Nu är vi i ett definitivt beslutsläge och jag ser fram emot att kunna leverera det. Mm. Vi har väldigt höga energipriser just nu och då tänkte jag att vi skulle prata om förnybart eller fossilfritt. Flera experter ställer sig ju lite tveksamma till om regeringens klimatmål om att ha 100% förnybar elproduktion år 2040 och menar att det vore mer realistiskt att säga att vi ska ha ett mål om fossilfri elproduktion. Mm. Ja, men vad är din uppfattning? Nej, jag tänker att det här är ju naturligtvis frågor som jag behöver sätta mig in i. Som sagt, det här är min första dag på jobbet. Och jag behöver sätta mig ner tillsammans med mina tjänstemän och djupdyka lite mer i den här typen av frågor. Men finns det en chans att man skulle kunna ändra de här målen, menar du? Nej, men det gör det väl inte i nuläget. Alltså, vi har ju en klimathandlingsplan som vi har lagt fram tillsammans med Centern och Liberalerna som vi håller på att genomföra just nu. Och vi har ju också, vi vet ju också att vi behöver höja våra ambitioner för att nå de klimatmål som vi har idag. Klimatfrågan är ju en ödesfråga för Sverige och vi ser stora möjligheter nu att ställa om det här landet med ett näringsliv som faktiskt ligger i absolut framkant och frustar för att också få politikens stöd i att underlätta den här omställningen. Vi får se hur det går med målen. Tack så mycket, Annika Strandhäll, för att du kom till Aktuellt. Stort tack.
Och då så är du tillbaka här, Mats. Ja, då har vi hört ett par av ministrarna, och om man då ser på det här som vi har fått idag och om man jämför det Magdalena Andersson har presenterat med hur Stefan Löfven tänkte när han kombinerade sina regeringar, vad skulle du säga är den stora skillnaden? Alltså det låter ju som att Magdalena Andersson låter sig inspireras mer av Göran Perssons mer offensiva sätt att tillsätta regeringar än Stefan Löfvens lite mer försiktiga. Visst, det finns ett antal veteraner, välkända politiker i den här regeringen också. Men det finns den stora skillnaden är väl det här stora antalet nya ministrar. Och det gör man ju för att signalera nystart, att man rivstartar. Och det var ungefär så också Göran Persson agerade vid flera tillfällen när han behövde få fart på regeringsarbetet. Och det är klart att det behöver ju verkligen Magdalena Andersson, för det är ju bara 10 månader kvar till nästa val. Problemet dock när man utnämner en massa ministrar som egentligen saknar erfarenhet av det är att de kommer inte att få särskilt mycket gjort, för att det tar tid att komma in i statsrådsrollen. Det tar, brukar man säga, ett år ungefär innan man kan fungera någorlunda. Man ska lära känna människor, sitt departement, hur man kan få politik genom riksdagen. Allt det där tar tid. Så att vi kommer nog att få se framförallt politiker som Mikael Damberg och Annika Strandhäll i valrörelsen och fram till valet. De här nya ansikterna vi har sett idag, de kommer vi kanske inte få se så mycket av efter dagen. Nej, det får vi se. Om vi får se dem. Den här dagen blev ju lite märklig. Du var inne på det förut med Thomas Enroth och den här förundersökningen. Och sen så här ikväll nu då också Annika Strandhäll och de här oreglerade fakturorna och kronofogden. De här två incidenterna, om man kan kalla det så, vilken betydelse har de för den här regeringsstarten? Ja, men det är klart att det är ju ett stort PR-mässigt avbräck. Och det är ju inte den första olyckan som drabbar Magdalena Andersson. Först blev hon ju avsatt redan innan hon hade tillträtt. Och nu när hon då, det här som ändå är statsministerns stora dag, man presenterar sin nya regering, man vill sätta tonen, man vill visa att man kan ta det politiska initiativet. Då hamnar hon i det här läget, framförallt när det gäller Thomas Eneroth, att strax efter hon har utnämnt honom till infrastrukturminister igen, ja, då kommer det här beskedet från åklagaren att en förundersökning inleds. En bättre start kan man nog önska sig som statsminister. Så långt då ministrarna, men om man då fokuserar lite grann på det som är, som hon själv då presenterade som prioområden, så lät det så här. Varje statsråd i den regering som idag tillträder kommer att få i uppgift att inom sitt ansvarsområde och med stöd av berörda myndigheter att vända på varje sten för att stoppa gängkriminaliteten och bekämpa segregationen. Det var ju då klimatet, välfärden och också gängkriminaliteten som hon pratade om här. Höga ambitioner, men hur mycket kommer det att bli verkstad av de där ambitionerna? Ja, först och främst ger hon ju lite intrycket av att hon kliver in här på scenen. Men i själva verket har hon ju varit finansminister sedan 2014 och har varit i högsta grad delaktig i den politik som har förts. När det gäller hur mycket hon kan få igenom så blir det kanske inte så mycket egentligen. Och det är kanske också därför hon vill, som hon har så hög svansföring i sin regeringsförklaring. För att hon vet ju att de parlamentariska förutsättningarna är mycket, mycket besvärliga för regeringen. Det är lika låst läge som tidigare. Det är betydande motsättningar som gör att det är svårt att skapa majoriteter. Det finns en plan att försöka lägga förslag till exempel på kriminalpolitiska området om skärpta straff och liknande, där Socialdemokraterna hoppas få stöd av de borgerliga partierna. För det måste man för att få en majoritet i riksdagen. Så det kan det bli i enskilda fall, men vi ska inte räkna med några stora överenskommelser eller uppgörelser, för att oppositionen i riksdagen, de är ju inriktade nu på att gå till val. De har ingen lust att hjälpa regeringen, ingen lust att hjälpa Magdalena Andersson, utan för dem kommer ju det handla om att försöka opponera så mycket som möjligt och sätta krokben för henne, inte att hjälpa henne. Detta kommer vi att följa under resten av året och nästa år. Tack så mycket, Mats, för att du var med oss ikväll, och därmed så lämnar vi regeringsbildningen. Katja. Ja, vi byter ämne till smittspridningen av covid. Nu ikväll så rekommenderar Världshälsoorganisationen WHO personer i riskgrupp och de över 60 år att skjuta upp eventuella resor. Och här i Sverige har 2 fall av den nya virusvarianten Omikron idag bekräftats i Stockholm. Vi var inte särskilt förvånade. Vi fick ju förra veckan höra talas om den här nya varianten, och den är ju klassad som en variant som man verkligen behöver ta hänsyn till av WHO.
Det förändrar inte någonting i smittspårningen i stort, utan det vi gör är att nu när vi bara har få fall av den här varianten så kommer vi att göra vad vi kan för att bromsa upp, och det gör vi genom att då ta kontakt med de här personerna det gäller och höra just hur deras förhållanden är och om det finns någonting mer vi kan göra. Och resenärer som under de senaste 7 dagarna vistats utanför Norden uppmanas att testa sig så snart de kommer till Sverige. Det meddelade Folkhälsomyndigheten idag. Här på Arlanda fortsätter resandet till och från Sverige trots allt fler fall av den nya coronavarianten omikron. Men många tycker det är svårt att förstå hur man ska agera vid ankomst utifrån de svenska rekommendationerna. The rules seem like they're changing all the time, so that's a little weird. I'm younger, I can use a computer. So, you know, for me I was able to kind of find that information. I think if you were older, you didn't know how to use a computer, that would be much tougher. Is it clear to you how to act when you arrive in Sweden? Not really. We just know what it takes to get into the country. That means a COVID vaccination, proof of vaccination, that's it. Sen i fredags råder redan skärpta åtgärder för resande från södra Afrika som bör covid-testas vid ankomst, liksom 5 dagar senare. Samt stanna hemma en hel vecka efter inresa. Men idag skärptes åtgärderna ytterligare även för andra resenärer. I tillägg som tidigare att alla ska testa sig när man kommer till Sverige från länder utanför Norden, så gäller det då även de som är vaccinerade sedan tidigare eller haft infektionen sedan tidigare. Så att vi har tagit bort det undantag som fanns för vaccinerade. De nya åtgärderna gäller dock inte dubbeltestning eller råd om hemmavistelse. Och inga av åtgärderna är tvingande. Vi använder oss av det lagrum som finns och det är tydliga rekommendationer, det är en myndighetsrekommendation och det är en åtgärd som vi förväntar oss att man ska följa. Och med oss på länk från Malmö har vi då Björn Olsen, professor i infektionssjukdomar vid Uppsala universitet. Välkommen till Aktuellt. Du är ju kritisk till Folkhälsomyndighetens agerande med anledning av omikrons spridning. På vilket sätt brister myndigheten, menar du? Ja, jag menar att just ordet rekommendation eller bör, det är ju inte juridiskt bindande på något sätt. Utan jag hörde nu att vi säger så här att man ska testa sig. Och det är det ordet man bör föra in. Alltså för att få det juridiskt ordentligt bindande. Man ska testa sig när man kommer in i landet. Jag tycker att det är det enda sättet att på något sätt rita upp kartan på hur det här viruset kommer nu att sprida sig i Sverige och vad vi har att förvänta oss inför vintern och de närmaste 4-5 månaderna, kan man säga. Ja, du vill ju införa då testplikt, men varför är det så viktigt då? Jo, men det är precis det jag säger, att det är enda sättet att förstå vad som pågår i verkligheten. För virus syns ju inte, utan virus märks ju först när det börjar liksom hamna in i sjukvården och vi får väldigt många sjuka. Men för att undvika den här, det vi kan se framför oss komma med en ökad influensasäsong, vilket är väldigt, väldigt troligt, och också introduktionen av det här omikronviruset, eller omikronvarianten, så kan vi förvänta oss att sjukvården kommer att pressas till det yttersta och kanske över den gränsen. Och då ligger det i samhällets intresse att försöka sätta ner foten och säga att det här är så pass allvarligt hot innan vi vet mer, att vi bör verkligen testa, eller ska testa, de personer som kommer in och de som uppvisar symptom. Och också klargöra om det är omikronviruset. Vi ska också säga välkommen till Ali Mirazimi. Du är virusforskare och adjungerad professor vid Karolinska institutet. Du är också sakkunnig på Folkhälsomyndigheten. Du tycker inte om det här med testplikt. Vad har du emot det? Nej, jag tycker här, som vi hörde i inslaget, att Folkhälsomyndigheten går med ganska skarpa rekommendationer, så att man ska testa sig. Sen, om man ska tvinga folk att testa sig, då måste man även tvinga dem
och stanna hemma. Hur ska man kontrollera det? Och sen ska man se, nu har det gått 7 dagar, nu kan du börja gå. Alltså det blir ett praktiskt problem. Men testa är väldigt viktigt. Men alltså det här praktiska problemet, alltså vad kan vara negativt? Kan, alltså om man tänker försiktighetsprincipen? Alltså testa ska vi göra, och ja, det har vi lärt oss. Men själva, vem ska kontrollera att du stannar hemma? Mm. Då måste det finnas någon som står där och vaktar. Så när man går ut med ordet skall, då ska man gå och testa sig. Och då ska man stanna hemma. Mm. Så majoriteten av svenskarna kommer att göra. Sen är det en del som kanske inte gör. Och de är ju svåra att kontrollera hur som helst. Mm. Däremot så har du sagt att du tycker att Folkhälsomyndigheten ska bli tydligare. Vad är det du tycker de ska bli tydligare? Ja, jag tycker man ska vara tydligare i de här begreppen. Att man ska testa sig. Man ska liksom, smittspårningen ska vara väldigt effektivt, så att man kan när du kommer hem så ska du veta att nu ska jag gå och testa mig, och där finns stationen så jag går och testar mig, och sen ska jag hem, vänta på resultat innan jag gör något annat. Så det är de bitarna ska vara ganska tydliga. Björn Olsen, alltså plikt, vadå, det är ingen som ändå kan kontrollera det här, vad är poängen egentligen? Är det inte bra att man bara säger att ni ska? Nej, jag tycker inte det. Jag menar, Ali och jag är helt överens om inledningen, ingressen i det här. Men det är just slutfasen där som vi kanske skiljer oss åt lite grann i uppfattning. Andra länder har använt sig av det här verktyget just med testning, smittspårning och också karantänsättning med stor framgång. Och också kunna haft öppna samhällen även under situationer med kris. Speciellt då när den första varianten av covid SARS-CoV-2 introducerades när vi fick pandemin startade. Och det finns flera länder som har lyckats väldigt bra med det. I Sverige har vi inte haft någon riktig tradition av att ha en riktigt utbyggd testning, smittspårning och karantänsättning. Det är någonting som vi har liksom lite grann värkt oss ifrån. Så att, vi har i och för sig haft testning, men den har inte varit på det här strukturerade genomgripande sättet i samhället som vi kanske skulle ha önskat egentligen. Mm. Och nu när vi får en variant som dessutom smiter undan, eventuellt kanske, om det är riktigt olyckligt, smiter undan vaccinet, så är det ju ett helt nytt läge. Då måste vi förstå att det är ett helt nytt läge. Det här kan bli väldigt, väldigt besvärligt. Mm, tack så mycket, Björn Olsen. Helt nytt läge, Ali Mirazimi. Betyder inte det att man borde ta till någonting nytt här? Ja, absolut. Jag tycker det är väldigt viktigt att börja testa och smittspåra. Det är nummer ett. För det kommer att ge oss ett luftrum tills att skaffa mer kunskap. För att kunskapsläget omkring är ganska noll. Ali Mirazimi, tack så mycket för att du kom hit. Och Björn Olsen också, tack så mycket från Malmö. Och i Tyskland så vill den tillträdande förbundskanslern Olaf Scholz införa obligatorisk covid-vaccinering. Scholz kan tänka sig ett blocköverskridande förslag i förbundsdagen, och redan innan årsskiftet kan omröstningen om vaccinplikt ske, det här rapporterar tyska medier. Går förslaget igenom så kan vaccinplikten gälla från och med början av februari eller mars. För första gången så dömdes idag en IS-anhängare för folkmord och krigsbrott mot folkgruppen yazidier. Den 29-årige mannen dömdes i en tysk domstol till livstidsfängelse för att ha dödat en 5-årig flicka genom att ha kedjat fast henne så pass länge att hon dött av törst. 29-åringen anslöt sig till IS 2013 och flickan hade han köpt på en slavmarknad enligt domen. Då så ska vi tillbaka till Sverige igen, och det ska handla om den snö som har fallit. Ett område med snöfall orsakade trafikstörningar och oreda i Väst- och Sydsverige idag. Ja, ovädret som drog vidare under eftermiddagen hade sitt centrum över Blekinge. Ja, det är fullständigt kaos tycker jag. Det är många som fastnar och man kanar bakåt i backarna och man får inte fäste om vägen helt enkelt. Så jag har ju stått här i korsningen nu i 45 minuter ungefär. I samband med att snöfallet drog in över västkusten, Halland och Skåne på tisdagsmorgonen inträffade flera trafikolyckor. Bland annat körde en djurtransport med över 200 grisar av vägen utanför Tommelilla på Österlen. Alla grisar fick avlivas. Köer uppstod kring Hallandsåsen då lastbilar hade svårt i backarna. Några allvarligare personskador har dock inte rapporterats. Till följd av snöfallet och hårda vindar utfärdade SMHI en röd varning för Västsverige under dagen. Den mildrades senare till en orange varning inför morgondagen.
En orange varning innebär dock ändå att man befarar allvarliga konsekvenser för samhället och fara för allmänheten. Ja, och alldeles strax så hör ni då Nitsan berätta om de aktuella varningarna. Mm. Och de från SMHI då som just nu gäller. Men nu har det blivit dags för kulturnyheterna. Hallå där. Vi fick en ny kulturminister idag. Många blev nog förvånade. Ett flertal namn har nämnts i spekulationerna. Jeanette Gustafsdotter var inte ett av dem. Statsråd och chef för kulturdepartementet är Jeanette Gustafsdotter. Det var många som kliade sig lite i huvudet när Magdalena Andersson läste upp namnen på statsråden och Jeanette Gustafsdotter utsågs till kulturminister. Hon blev faktiskt medlem i Socialdemokratiska partiet så sent som i lördags, berättar hon för oss. Det stämmer. Har du någon politisk bakgrund? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har haft sådana uppdrag som har gjort att det har inte varit lämpligt. Allt från att jag har utbildat journalister i Vitryssland, Vietnam. Då har det varit bättre att inte vara med i ett parti. Men socialdemokrat har jag varit hela livet. Hur förhåller du dig till arbetarrörelsens bildningstradition? Ja, den är så djupt förankrad hos mig. Jag är uppväxt i biblioteken, skatrörelsen har jag varit med i hela mitt liv. Så att, nej, den är djupt förankrad. Det är bland det viktigaste vi har. Jeanette Gustafsdotter är jurist, tidigare journalist och har varit vd för såväl Tidningsutgivarna som Mäklarsamfundet. Senast kommer hon från uppdraget som generalsekreterare för Sveriges museer. Kultur ska vara för alla, oavsett i landet var du bor. Kultur med principen armlängds avstånd, fri från politisk inblandning. Vad är den viktigaste frågan att ta tag i på en gång för dig? Nu är det gaset till botten för att återstarta kulturen. Kulturen har lidit oerhört under de här åren. Jag har ju själv varit i branschen under hela pandemin. Nu gäller det verkligen att vi får igång det så fort som möjligt. Jeanette Gustafsdotter föddes 1965 i Göteborg, men är uppväxt i Kävlinge kommun utanför Lund. Idag bor hon i Stockholm. Syntare eller hårdrockare, vad är du för typ av kultur? Du är absolut mer hårdrockare än syntare. Ja, men hur ska vi tolka den här utnämningen då? Ja, kanske det är en fingervisning om var slaget om kulturpolitiken kommer att stå under valåret. Jag tror att det här är en markering från regeringen. Magdalena Andersson sa ju också det i sin regeringsförklaring, lyfte särskilt fram i en ganska, i övrigt får man säga, ganska oinspirerad passage om kulturpolitiken, så lyfte hon ju särskilt fram just mediernas mångfald som tydelsefullt för kulturlivets roll i en demokrati, och det är så jag tror man får se det här. Man får tolka den här utnämningen av Jeanette Gustafsdotter på det sättet att den här regeringen tror att mediefrågorna och både mediemångfaldsfrågorna och public service-frågorna kommer bli viktiga i den här valrörelsen. Där finns det tydliga och stora skiljelinjer mellan den här regeringen och framförallt Sverigedemokraterna. Och det riggar man nu för. Styrkor hos Jeanette Gustafsdotter. Hon kommer säkert att klara jobbet de 10 månader som hon har på sig med säkerhet. Hon är en rutinerad byråkrat, chef, ledare för organisationen. Svagheter, ja, det är förstås att hon har ingen politisk profil. Hon har ingen ideologisk förankring och hon har ingen förankring i partiet. Hon börjar från noll när det gäller att vara politiker. Bibliotek har ju sitt alldeles egna sätt att sortera. Skönlitteratur, H. Skönlitteratur översatt till svenska, HCE. Konst, musik, teater, film finns på I, till exempel då. Men flera bibliotek börjar nu släppa på det gamla systemet och skapa egna system. Efter 2 års arbete är Botkyrka klara med sin övergång. Text, symboler och färg. Men det är också så att vi då har ställt språken in till varandra. Så här till exempel har vi pedagogik och lärande. Och då börjar det med böcker på arabiska. Sen kommer de engelska, finska och så kommer de i bokstavsordning. De här symbolerna, de använder vi både på barn- och vuxenavdelningen. Då är de på modiga, ja det är de. Greta också. Att ställa språken så som vi har gjort till exempel känner jag inte till att något annat folkbibliotek gör. Och sen symboler tror jag inte heller är lika vanligt. Det kan hända att det finns fler bibliotek som har egna symboler, men
Jag känner inte till dem. IT i skolan, körkort och... Ni ser ju det här, man har överblick liksom på vad som finns var. Detta att det kan stärka bibliotekets roll som mötesplats. Människor med kanske olika språklig bakgrund exempelvis möts rent fysiskt på biblioteket också utifrån vilka ämnen det handlar om och så vidare. Det har liksom principiellt bäring på detta med att samla på ett nytt sätt och sätta de gemensamma intressena i fokus. Som en ny svensk dokumentär om vår fascination för krig. Trots allt ont de åstadkommer finns tydligen en lockelse. I Bellum, krigets demon, får vi träffa en krigsfotograf, en forskare som jobbar för försvarsindustrin och en legosoldat som lider av posttraumatisk stress och ändå längtar tillbaka till slagfältet. Next thing you know, I'm over in Afghanistan, then I'm back here. Over in Afghanistan, I'm back here. Han har levt i krig i princip större delen av sitt vuxna liv. Han är van att vara i konfliktsituationer. Love fireworks. Så att jag tror att när han kommer tillbaka till lugnet i USA så han kallar det för att han blir bored. Men egentligen handlar det om att han inte klarar av att leva med det lugnet. If a rocket comes into your compound or a bullet comes into your compound, you're already dead. Most people think it's crazy. I thought it was fun. Förutom Bill får vi i filmen lära känna krigsfotografen Paula som dokumenterar krigets effekter på lokalbefolkningen i Afghanistan. Och så den svenska vetenskapsmannen Fredrik som utvecklar teknik som kan komma att användas i framtidens försvar och krigsföring. På något sätt är det som att kriget har blivit en självklar del i vårt samhälle och hur vi berättar om vårt samhälle. Så att jag var intresserad av hur krigets narrativ på något sätt skapas och upprätthålls. Vad hoppas du att den här filmen ska bidra med? Jag hoppas att det sätter igång en debatt. Kriget på något sätt är någonting som vi nästan ser som självklart eller naturligt. Det kanske inte behöver vara så. Premiär till helgen. Det var Kulturnyheterna. Åter till Aktuellt. Tack så mycket för det, Kristoffer. Vad händer nu, Jon? Ja, vad händer nu? Det är så att Nitsan är här och Nitsan, det är ju då varning för att det kan bli stökigt, eller hur? Ja, och det är Sydsverige det handlar om och vi ska ta och titta på det här på en gång och börja med morgonkartan innan det här drar in. Ja, ni ser ju det är fullskaligt vinterväder i princip hela landet här med minusgrader, åtskilliga minusgrader framför allt i norra Sverige. Men nu då till det här snöfallet som kommer att dra in i sydväst här under förmiddagen, sprida sig ganska snabbt och det är så här då att vi har en gul varning och en orange varning som SMHI har utfärdat för snö i kombination med vind. Och det beror då på att vi har snöfall och det kommer att blåsa upp här framförallt under eftermiddagen sen. Längre norrut så har vi också några små snöfallsområden. Ett som är lite mindre här över Jämtland och sen ett större med väldigt fluffig snö i den där kalla luften som rör sig in österifrån över Norrbotten och norra Lappland. I övrigt så är det alltså uppehållsväder och flera minusgrader. Sen lite grann om snömängderna här som väntas fram till kvällen från morgon till kväll. Alltså ni ser att det rör sig om ett par decimeter. Man tittar på skalan där i Sydsverige. Sen finns det också en del i norr som sagt. Och tittar vi vidare här så ser vi hur snöfallet sprider sig vidare österut här över sydöstra Götaland. Och så även varningsområdet. Vidare norrut här så har vi snö som fortsätter sprida sig västerut. Det här lilla snöområdet över Jämtland rör sig in över Ångermanland istället. Och sen då har jag lite speciellt idag tagit med en nattkarta också för snöfallet. Det kommer att ligga kvar i sydost här och även längst till söder. Kall luft som drar ner bakom här och varningarna då kommer också ligga kvar under natt mot torsdag sen. Lite snöbyar kan eventuellt börja genereras på norra Östersjön och driva in över Östergötland, Sörmland eventuellt. Och sen snöfallet i norr det är kvar. Och tittar vi då på snömängder sen under natt mot torsdag. Så fram till torsdag morgon så ser vi att det kan komma ytterligare någon decimeter eller till och med kanske två i söder. Och sen fluffig snö då över norra Norrland. Vidare fram mot torsdag eftermiddag, ja då drar det här snöfallet slutligen bort i söder samtidigt som det andra då i norr det kommer att ligga kvar.
Och utvecklingen sen för resten av veckan är att vi behåller vintervädret i hela landet. Tack så mycket, Nitzander. Det med fluffig snö, det lät härligt. Jättehärligt. Och är det så att man vill se vinterbilder, härliga sådana, ja, då kan man gå in på svt.se och så klicka sig vidare till vädersajten där många tittare har skickat in bilder. Innan vi slutar så vill vi tipsa om Utrikesbyrån som ikväll tar sig an Kina och i synnerhet Xi Jinpings senaste utspel. Ja, hur kommer det sig att tennisspelaren Peng Shuai försvinner och varför införs nya regler för ungdomskultur där fjolligheter hos manliga popstjärnor förbjuds? Och en av gästerna, det är Jens Stoltenberg. Missa inte det. Ja, vi är tillbaka imorgon. Det är vi. Tack så mycket för ikväll.